Hej och välkommen till Forum för levande historia. Jag heter Erika Hedenström och jag arbetar här och jag är den som kommer att leda den här programkvällen. Det känns som att ljudet kommer och går från min mikrofon, stämmer det? Nej. Jag skulle vilja börja med ett citat. Slavägare skall så ofta de anser att deras slavar förtjänar det. Kedja fast dem och piska dem med spö eller rep. Dock får varje straff ej överskrida 29 piskrapp. Slavägare förbjuds lemlästa eller utsätta slavar för tortyr. Om de gör detta konfiskeras slaven. Och slavägaren kan genom en extraordinär process åtalas. Texten är hämtad ur en svensk lag och reglerade vid slutet av 1700-talet och början av 1800-talet livet för svenska undersåtar, varav en del var förslavade och andra var slavägare. I den svenska kolonin på den karibiska ön Sankt Bartolomé. Det här är en del av den svenska historien som de flesta av oss inte vet någonting om. Eller mycket lite. Och det är ett faktum som vi ska försöka förändra här ikväll. Det kommer vi att göra med hjälp av dig, Fredrik Thomasson. Du är historiker. Och författare till bland annat den här boken, Svarta Sankt Bartolomé. Människoöden i en svensk koloni 1785-1847. Välkommen också Amat Levin. Tack så mycket. Du är journalist som vi kan läsa bland annat i Dagens Nyheter. Du är en viktig folkbildare. Och du är författare till en del två böcker, bland annat den här, Svart historia. Du driver också podden och Instagramkontot Svart historia. Mm. Där lyfter du, du gör historiska nedslag i Afrika, framförallt söder om Sahara. Men pratar också, lyfter också historiska händelser förknippade med rasism och svartas motstånd mot rasism. Mm. Varmt välkommen också du. Tack så mycket. Vi har väldigt mycket som vi ska hinna med tillsammans ikväll. Men i den bästa av världar så hinner vi också med några publikfrågor mot slutet av den här samtalskvällen. Och ni som tittar hemma, ni kan skriva in era frågor i kommentatorsfälten på Facebook. Och gör då det i god tid så ska min kollega Henrik mässa dem till mig. Så ska vi se om vi hinner med dem. Men jag lovar inte så mycket idag. För vi har väldigt mycket att prata om. Men vi ska göra vårt bästa. Vi kommer också finnas möjlighet att ta upp frågor här på Stora Nygatan. För er som är här på plats. Vi ska tala om två aspekter av Sveriges koloniala förflutna, eller Sveriges förflutna som slavnation. Den ena är Sveriges del i den transatlantiska slavhandeln och det andra är den svenska karibiska kolonin Sankt Bartolomé som du skrivit om, Fredrik. Historiker över hela, för historiker så är historiska dokument i olika arkiv kanske den viktigaste källan. Du har använt dig av ett arkiv som nästan var helt bortglömt. Mm, ja. Kan du berätta lite om det? Jo, när Sverige sålde, lämnade tillbaka den till Frankrike 1878, då seglade man därifrån med sina båtar, ångbåtar och segelbåtar. Och så lämnade man alla papper som den svenska staten skapade på ön. Alla protokoll, alla domstolshandlingar, allting. Och det fanns kvar på ön och efter en lång historia så hamnade de i de franska kolonialarkiven. Så det här arkivet finns alltså i Aix-en-Provence i södra Frankrike.
Och det är i ganska dåligt skick. Och det fanns ett par svenska historiker som åkte ner till Frankrike på 70-80-talen, men de kom inte så långt, för de fick liksom inte tillgång till handlingarna. Det var faktiskt först när jag började på 2010-talet som vi började liksom kunna komma åt det här arkivet. Så det är liksom svenska papper fast de finns i Frankrike. Och då undrar man, hur fick du först upp ögonen för det? Ja, det där är ju en ganska lång historia, men livet är fullt av tillfälligheter som vanligt. Jag doktorerade i Italien och där fanns det en dansk kolonialhistoriker som sysslade med de danska öarna. För Danmark var en mycket, mycket viktigare kolonialmakt än Sverige. Hon skrev om de här danska öarna och då tänkte jag när jag kom tillbaka till Sverige att aha, men vem har skrivit det här i Sverige? Och då började jag leta och så visade det sig att det fanns ingenting. Det var då jag också första gången åkte till Frankrike för att kolla om jag kunde se vad de här arkiven bestod av. För det fanns inte heller. Det var ingen som visste riktigt vad som fanns i arkiven. Och det var då jag insåg att det fanns att, liksom, att något att göra. Och vad fanns i dem? Det finns allt. Det finns... Jag har jobbat mycket med rättegångsprotokollen som vi ska prata om lite senare, men det finns allt. Det finns, ni kommer få se ett par exempel på dokument, men tänk att det var en liten svensk stat där. Alla de handlingar som staten producerade, liksom dopatester och rättegångshandlingar och notariegrejer, ekonomisk rapportering, bokföring, allting. Och det bara låg där? Ja, men ja, bara. Det finns massa papper i Riksarkivet i Stockholm som ingen har tittat på också. Vi ska alldeles strax få höra dig berätta mer om Saint Bartholomé, men vi börjar i den transatlantiska slavhandeln. Och jag har bett dig, Amat, att ge oss en bakgrund. Vi ska fokusera på Sverige och svenska intressen i slavhandeln. Men vad är för terräng vi befinner oss i? Om du skulle ge oss ett internationellt perspektiv. Mm. Man kan väl säga att det drog igång så smått på 1400-talet i takt med Portugals utforskning av Västafrika. Det här var ju en tid när resor ute på öppet hav var livsfarligt. Och det krävdes väldigt mycket energi och pengar och ny uppfinningsrikedom för att kunna ens ta sig ner längs den västafrikanska kusten. Och Portugal var den nationen som låg i bräschen. Och i takt med att man upptäckte då, inom citationstecken upptäckte, kom i kontakt med olika då samhällen och riken längs kusten, och så uppstod handel med diverse olika saker. Med tiden kan man väl säga att också handel med människor uppstod. Och portugiserna experimenterade rätt mycket med, när de seglade ner från den västafrikanska kusten så koloniserade man vissa öar längs kusten då, Madeira, São Tomé och Príncipe och sådär, och där började man anlägga diverse plantager till exempel, där man med tiden då kom att använda sig av förslavade människor som arbetskraft. Och vissa av de här öarna blev ju stora producenter av socker, vilket var väldigt inkomstbringande. Jag menar, vi är än idag besatta av socker, så man kan tänka sig att när det var någorlunda nytt då, eller vad ska man säga, så blev det väldigt populärt helt enkelt. Det var mycket pengar att tjäna på det. Men ungefär den här tiden då, slutet på 1400-talet, så återigen inom citationstecken upptäcker Christopher Columbus Amerika. Och det låser ju upp såna otroliga stora områden. Nu pratar vi inte längre om små öar, utan vi pratar om hela världsdelar som ligger där och som de europeiska nationerna vill kolonisera. Och återigen då blir slavarbete nyckeln på något sätt till att göra det, vilket föder den här stora, enorma efterfrågan. Slaveri är ju någonting som är tyvärr väldigt förknippat med människan. Det är ju någonting som människan har ägnat sig åt i tusentals år, i princip över hela världen. Och ibland kan man stöta på folk som blir lite trötta eller upprörda över att, men varför ska vi prata om just den transatlantiska varianten? Det här är ju någonting som alla har hållit på med. Men då tycker jag att man kanske missar att hur omfattande det här var. Och vilka
vittgående konsekvenser det fick för framväxten av våran moderna värld. De här nationerna som växte fram på andra sidan Atlanten var ju i mångt och mycket slavsamhällen och förlitade sig helt och hållet på en förslavad arbetskraft. Och utan det så är det svårt. Alltså då hade jag tänker att världen hade sett helt annorlunda ut idag då. Andra anledningar till att det kanske har fått mycket utrymme är ju också att bara mängden människor vi pratar om. Ungefär 12,5 miljoner brukar vara den moderna siffran som man säger. Afrikaner alltså som har blivit förslavade i samband med den transatlantiska slavhandeln. Den siffran räknar ju inte in de som dog på, alltså så att säga, under infångsten. Så att det berörde ju otroligt, otroligt många människor över en lång tid. Till skillnad från många andra varianter av slaveri så kom den ju också att med tiden vila på en rasistisk grund. Alltså att det kom att handla om hudfärg. Det var ju kanske inte så precis under de första åren, men det utvecklades till att bli så att det var liksom specifikt svarta människor, svarta afrikaner som man skulle förslava och som räknades nästan per definition som slavar. Så det gör ju att det sticker ut också. Och sen det här med, återigen, att det vilade på en så att säga framväxande kapitalism. Det handlade ju inte kanske lika mycket om status som det kunde göra i den antika världen eller så, utan det här kommer ju att handla mycket, mycket om pengar just. Och i de här tidiga kapitalistiska idéerna om ständig tillväxt, man ska hela tiden tjäna mer pengar, man ska anlägga nya sockerplantage, nya gruvor, det behövs hela tiden fler och fler och fler och fler förslavade, vilket leder till att det kommer att handla om så otroligt många människor. Så det är bara några anledningar till varför just det transatlantiska slaveriet ändå sticker ut mycket. Och sen så lite som Fredrik var inne på, det här med arkiv och sånt. Alltså det finns ju väldigt, väldigt mycket att tillgå. Alltså mycket information. Det finns mycket information om det här, vilket såklart har bidragit till att vi vet mycket om det. Det går ju, det finns den här sajten, om jag minns rätt, Slave Voyages, där man har sammanställt liksom ner på detaljnivå. Man kan gå och se enstaka, man kan se liksom individuella fartyg, resor över Atlanten och se vem var kaptenen, under vilken flagg seglade det här skeppet, hur många var ombord, hur många av de förslavade var män, kvinnor och barn. Den typen av information är ovärderlig. Och för att jämföra till exempel med slaveriet i den muslimska världen som också var väldigt omfattande, så har, så vet jag vet, så finns det ju inte lika mycket information om det. Inte lika tillförlitlig information. Så där jobbar man mycket mer med uppskattningar. Ja, det kanske var det är så otroligt stort ämne. Det är svårt. Jag har för mycket medhörning på mig själv. Jag skulle behöva att ni hjälpte mig med det. Så tack snälla. När det gäller svenska intressen i den transatlantiska slavhandeln, vad vet vi om det? Till exempel, vet vi någonting om hur det började? Ja, jag ska bara ta fram en liten bild här. Jag vet inte om ni kan sätta upp den. Och det är ju vår kungen här som står på, kommer upp där på bilden. Ja, det är Gustav III där till vänster. Nej, men det är precis som Amat säger. Det var i princip rent bara ekonomiska intressen. Det var därför man skaffade sig den här lilla kolonin i Västindien. För man tänkte att Sverige ville vara med i plantageekonomin. Nu visar det sig att ön var för liten och fanns inte tillräckligt med vatten. Så man kunde inte odla socker där själva. Men idén var att man skulle liksom ta en del av den koloniala handeln. Och det lyckades man ju faktiskt med. Och här ser vi Gustav III på besök i Paris då. Och hans bror som står i bakgrunden, Karl XIII. Men vi vet att Gustav själv var alltså hyperintresserad av de här frågorna. Och liksom förberedde de här koloniala försöken ganska länge. Man hade redan försökt få andra öar till exempel. Och man fortsätter efter man har skaffat sig den här lilla ön, så fortsätter man att försöka skaffa sig fler öar. Och då inser man ganska fort att slavhandeln är också en viktig kommers att ta del av. Och det är helt tydligt redan från kolonins första år att svenskar som bor där blir i princip uppmanade att delta i slavhandeln. Och här har vi ett sånt exempel, det svenska slavskeppet Fädernelandet.
Och det ägs av bröderna Reimers, Lars Anders Reimers. Så det är de Reimers Holme. De hade sitt kontor där borta på Skeppsbron. Då skickade de en båt som heter då Fäderneslandet först till Lissabon. Där man säljer lasten som består av svenska trävaror. Och så bygger man upp skeppet och så seglar det till den afrikanska västkusten. Och där tar det faktiskt ganska lång tid. Det tar faktiskt ett år nästan att fylla upp lastrummen. För det är under krig och det är svårt faktiskt att hitta tillräckligt många att köpa. För det är så många som vill köpa svarta människor i Afrika. Men hur som helst, till slut så seglar man tillbaka till San Bartolomé och kommer dit 1795. Och samma dag, dagen efter man anländer, så säljer man 240 slavar. Du, Amat, i din podd så berättar du om situationen för de personer som har tagits till fånga och när man fick vänta vid kusten på just den här situationen när man väntade på att skeppen skulle få en tillräckligt stor last. Men det är många som har sett den här bilden ju på hur tätt man packades. Och det var ju otroligt tätt. Man skulle pressa in i princip så många som möjligt för att göra det återigen så lönsamt som möjligt. Och det finns en rad olika vittnesmål från även förslavade som har överlevt den här färden och som har berättat om hur det var. Det finns även exempel på folk som har jobbat ombord på skeppen. Alexander Falconbridge till exempel, en brittisk doktor eller kirurg som skrev ett väldigt starkt vittnesmål om vad han såg ombord. Och det var ju förskräckligt, verkligen, att packas så där många under så där lång tid. Men det handlade ju inte enbart om färden. Alltså färden i sig var ju 30-90 dagar. Det var ju månader vi pratade om. Men man kunde ju också, och nu vet jag inte just om det var det så var fallet med just det här Fäderneslandet, men att man kunde ligga inpackad där även när man var på den afrikanska kusten länge. Just för att man väntade på att båten skulle fyllas upp. Det var inte så att man ville åka med en halv full last. Så att det var något ibland, det kunde röra sig om väldigt, väldigt många månader ombord skeppet. Och dessförinnan då så rörde det sig om en längre tid, ofta då inpackad i katakomberna av de här slavforten. Så att det är svårt att föreställa sig det enorma lidandet som det måste ha rört sig om. Och det är bara för att komma liksom till platsen där man sen ska tillbringa resten av livet med att vara en slav. Du skriver någonstans i din bok att i din forskning i den här arkiven om San Bartolomé så dyker upp slavskepp som man inte ens visste. Ja, faktiskt hela tiden. Det här är ett skepp som vi bara hittade inte ens med i min bok nästan. För namnet finns med. Men det här är nästan det mest typiska typen av svenska slavskepp. De vanliga svenska slavskeppen, de gick inte från Stockholm och sen till Afrika och sen till koloni. Utan de vanligaste svenska slavskeppen, de gick från kolonin till Afrika och sen tillbaka. Så det här är typiskt sånt. Och det ägdes av ett annat handelshus som också hade kontor här i Stockholm som heter Röhl & Hansen. Och som ni ser så var det ganska stort, det var 378 fångar. Och det här dokumentet, det dök upp i våras. Där ser man namnet där som är i rött, Resolution, och så kapten Carl Lindgren från Afrika bestående av 378 slavar då helt enkelt. Och det kom till Gustavia 1809. Så det här är helt ny information, så vi hittar fortfarande såna här båtar i arkiven helt enkelt. Kan man säga någonting om omfattningen? Hur många skepp, hur många människor transporterades, hur mycket pengar gjorde svenskar? Kan man liksom få göra en sån bild av de svenska intressen och den transatlantiska slavhandeln? Alltså man kan ju, jag hade en doktorand som heter Victor Wilson, och den här listan då, det är en lång lista. Det här är slavskepp från 1798 till 1804. Så i avhandlingen då kommer han fram till att vi har liksom dokumentära bevis på ungefär 8 till 10 000 fångar från Afrika. Men det är det som vi kan liksom vet inom citationstecken. Så det var säkert fler, men kanske inte ens dubbelt så många, men det handlar då om mellan 10 000 och 20 000 slavar som har transporterats med svensk inblandning. Mm. Och sen så kan man ju nämna också, förutom Sant Bartolomé, så gjorde ju Sverige ytterligare försök, både innan och efter då, att ge sig in i den här, att bli en kolonialmakt. Det första försöket gjordes ju där i det som kallades för Nya Sverige, i det som idag är Delaware och New Jersey och Pennsylvania, där
Sverige redan på 1630-talet, skaffade sig en koloni. Vad jag vet så vet man än så länge bara om att det fanns en förslavad person med i den, en person som kallas för Anthony Svart. Och där i Delaware så räknas han då som den första förslavade personen någonsin i den delstaten. Och vad jag vet så finns det väldigt lite dokumenterat om den här personen. Han plockades upp under en färd i Karibien och hamnade i den här kolonin då, som Sverige sedan förlorade på 1650-talet. Det är också värt att veta, i den här världen var det ju en konstant konkurrens mellan kolonialmakterna. Att tjäna pengar var det ultimata syftet, och om man kunde snå åt sig en rivals koloni så gjorde man ofta det. Och Sverige förlorade den kolonin efter drygt 20 år, omkring 20 år någonting sånt. Sen brukar säga, Fredrik, att det som räddar oss från att ha en väldigt stor skuld till mänskligheten i det här fallet är att vi var så otroligt dåliga som kolonialmakt. Ja, alltså, det gick ju inte. Slavhandeln är viktig ekonomiskt, men de stora vinsterna på slaveriet, de gjordes inte på att man skeppade afrikaner över Atlanten, utan de stora vinsterna så gjorde ju på produktionen i kolonierna, det vill säga sockret, bomullen, tobaken, spriten, men framförallt sockret. Och den här lilla ön då, den är inte tillräckligt stor för att ta några större jordbruk, så det är väl kanske det som är den stora skillnaden. Liksom. Mm. Men vi har också ett kolonialt, vi har också ett försök på 1600-talet på Västafrikas kust, Louis de Geer, och där lyckas vi inte heller behålla. Nej, Louis de Geer som var då en vallonsk industrimagnat och köpman som lyckades efter ganska lång tid få drottning Kristina intresserad av att då få bilda Svenska Afrika-kompaniet och under då svensk flagg och bilda den här kolonin som fick namnet Cabo Corso, som ligger i dagens Ghana. På kartan där, det som står Cape Coast Castle. Det var det som heter Carlosburg, precis det första liksom slavfortet som det svenska kompaniet byggde. Och jag har själv varit där två gånger. Den ligger ungefär 3 timmars bilfärd väster om Accra, huvudstaden i Ghana. Och det är en ganska liten stad, kanske 150 000 invånare. Och den största sevärdheten är då det här fortet, Cape Coast Castle som det heter idag, men som en gång i tiden hette Fort Carlsborg. Det har ju byggts ut och byggts om en hel del sedan Sverige hade det, för att det var holländare och britter och så vidare som hade det efter Sverige. Men där försökte svenskarna ju också då ta del av den här handeln. Det var handel med guld och allt elfenben och allt vad det innebar, men man lyckades ju inte heller riktigt där, mycket för att man hade inte någon koloni heller på andra sidan Atlanten att få till den här triangelhandeln med. För det var ju ofta så att man hade med sig varor från Europa som man seglade ner till Afrika. Där bytte man dem mot förslavade människor och sen så förde man dem till Amerika och där plockade man upp den så att säga nya världens lyxvaror, socker, tobak, kaffe, allt det här. Men Sverige kunde ju inte få till den, utan de få förslavade man handlade med i Cabo Corso bytte man mycket med mot till portugiserna, som återigen jag nämnde det innan, de hade de här små kolonierna längs den afrikanska kusten, öarna, São Tomé och Príncipe till exempel. Men där rörde det sig om inte alls om särskilt många. Men intentionen fanns ju. Det var också en mycket kort tidsrum som vi lyckades behålla. Ja, det är precis samma sak. Det är 15-20 år. Ja. Mm. Och precis. Och då togs över då av först danskarna och sen så holländarna. De som ägde de här slavskeppen som ni nämner, det var svenska handelsmän. Men kungahuset hade också intressen i slavarna. Ja, kungahuset var den största delägaren i det som kallas för Svenska Västindiska kompaniet. Men det var en förlustaffär och gick i princip i konkurs, eller det avvecklades redan 1805. Så att det fanns ju förstås folk som tjänade pengar på det här, men det var företrädesvis de lokala handelsmännen i kolonin. Man kan nog inte säga att det togs hem så mycket pengar från
Karibien till Sverige. I början så tjänade staten en del pengar, men redan 1815 så blev i princip kolonin en förlustaffär. Men de här individuella handelsmännen, det sägs att den här Jakob Röhl blev alltså rejält förmögen. Men vi har ingen bokföring från hans kompani, men de här Röhl och Hansen, de var ju involverade i många av de här slavtransporterna. Det blir ju en kvalificerad gissning, men finns det privatförmögenheter på svensk botten idag som baserar sig på den här handeln med människor? Kanske på kolonialhandeln, men knappast på själva slavhandeln. Men på kolonialhandeln kanske, men inte på den här transporten från och till Afrika. För det var inte så lönsamt. Det var stora risker, precis som man säger, dog de ofta, det kunde bli epidemier. Så det var ganska riskabelt. Så att de här svenska handelsmännen försökte, men de stora pengarna gick liksom mellan Amerika och Europa med sockret och tobaken och kaffet. Vet man någonting om människor som förslavades och transporterades från Västafrikas kust? Vi kommer snart att prata mer om befolkningen på Sankt Bartholomé, den förslavade befolkningen där. Men finns det någon vittnesbörd från människor som fraktades som förslavade med de här svenska skeppen? Matt, vet du något om det? Med de svenska skeppen så tar väl du upp det i din bok, om jag minns det rätt, ett par sådana exempel. Ja, men vi har ju ganska mycket vittnesmål om afrikaner som har blivit skeppade som slavar, både framförallt engelskspråket men också en del franskspråket. Så vi vet ju, och vi vet mer och mer också. Nu har man börjat förstå att det är ganska viktigt varifrån Afrika slavarna kommer, för i vissa kolonier har man liksom hittat delar av afrikanska språk bevarade. Det finns ganska mycket ny forskning som liksom spårar den afrikanska befolkningen. Och Haiti är ett sånt jättetypiskt exempel, eftersom det är i princip en helt svart befolkning. Ja. Mm. Nej, men precis som Fredrik nämnde, Olauda Equiano är ett sånt tidigt exempel då på en förslavad person som efter mycket om och men hamnade i England som en fri svart man då. Och där skrev sin självbiografi, och den kan man ju läsa, den finns ju säkert på bibliotek och lite överallt. Där kan man verkligen, kan jag rekommendera, där får man en väldigt tydlig inblick i hur det var. Han skriver ju om allt från när han fångades in i det som idag är Nigeria, om jag minns rätt, till då färden över. Och det är ju otroligt, det är ju vidriga vittnesmål. Och han var ett barn. Ja, det började precis när han togs till fången. Han var ju 10-årsåldern. Mm. Så att det var vidrigt ombord, det är väldigt så belagt liksom. Och sen så vet jag inte hur mycket, förutom de exemplen du tog upp, det är nog de första jag har sett där det står om just hur det var ombord de svenska skeppen just. Berätta lite om det då, Fredrik. Mm. Ja, det är en ganska hemsk historia, men en liten pojke, han är faktiskt till slav, han är svart, han heter Richard Tackling som var skeppsgosse på ett slavskepp, och han kommer tillbaka till San Bartolomé, och det är ett svenskt skepp då, svensk båt, han kommer tillbaka och han har blivit alltså grymt torterad av kaptenen och styrmannen, så då blir det faktiskt rättsfall, så det rullas upp lite grann om förhållandena på de här skeppen. Vi har en del människor som hamnar i domstolen så sent som på 1830-talet. Vi har pratat om den här Mary Howell till exempel, en kvinna som hamnar i domstolen på grund av skulder. Men så börjar hennes historia rullas upp, och det visar sig att hon kom till ön redan på mitten av 1790-talet. Som hon själv säger, bortrövad från Afrika. Och hon liksom berättar hur hon har kommit från Afrika till ön och sådär. Så vi har några sådana. Vi har ju ganska mycket folk som kom från Afrika på ön. Och vi har några indikationer på vad de har varit med om. Ja. Det är ju väldigt fängslande med din bok att man... den här bilden som ni visade av slavskeppet med de trånga utrymmena, hur packade man låg, umbärandena och siffrorna, de har jag mött tidigare. De här oerhörda antalen av människor som stals från sina hem och förslavades och tvingades leva som slavar. Men väldigt, väldigt sällan har jag hört
en förslavad person prata med sin egen röst och berätta om sitt liv på det sätt som kommer fram i de dokument som du har tittat på. Ja, fast det handlar ju om deras liv på Sambaratlami. Det är ju sällan det handlar om förslavandet, men visst, det finns med där som bakgrund. Och det är ju många av dem som är födda i Afrika. Ja. Finns det någonting du har tittat på, framförallt på rättsliga dokument? Eller ja, det är där det? Man får de här lite längre det liksom bitarna när folk faktiskt pratar. Man faktiskt skriver ner vad folk säger. Det är då man får den här känslan av att det är liksom direkt anföring. Det är förstås skrivare och människor i domstolen som har skrivit ner det här. Men det är ändå rätt övertygande att man faktiskt har reproducerat de här människornas röster. Finns det något problem med att använda domstolsprotokoll som källor? Som du... Ja, det finns massor med problem. Och det vanligaste problemet är ju att ofta, inte alltid, men ofta ser de här människorna i domstolen på grund av att de har begått ett brott. Och då finns det förstås räcker nog att åka till en tingsrätt här utanför och vara med om samma sak. Försöker man ju alltid bevisa att den här personen har begått ett brott. Så då finns det ju alltid en risk att man överdriver den här personens handlingar. Så att självklart kan vi inte lita på de här ord för ord. Men jag tror ändå att de liksom till ganska stor del går att använda och tolka. Den svenska byråkratin har varit till din fördel. De svenska arkiven, det är ganska bra. Det är som de danska arkiven. Det finns nästan inga sådana här vittnesmål i franska och brittiska arkiv. För på de brittiska kolonierna hade man slavdomstolar. Och där förde man inte ens protokoll. Så där skriver man bara att här är slaven James som har gått det här brottet och han straffas på det här sättet. Frankrike hade lite mer, men det är så mycket som har förstört. Så att både de svenska och de danska arkiven är faktiskt exceptionella på det här sättet. Betyder det också att det var mer rättssäkert på San Bartolomé än på andra kolonier? Nej. Nej. Alltså det kan man inte riktigt uttala sig om, men nej, det tror jag inte man kan säga. Utan slavlagarna såg väldigt likadana ut och så tillvida så verkar Danmark och Sverige helt anpassat sig till liksom rättsskipning i Karibien. Så att nej, tyvärr höll jag på att säga, men nej. Det här pågår. Svenska handelsmän som har sina kontor på Skeppsbron bara några hundratals meter härifrån där vi sitter i Gamla stan idag. De deltar i den transatlantiska slavhandeln, de tjänar pengar på den. Hur ser den svenska opinionen ut? Vad säger man om det i en stad i Stockholm medan det pågår? Vad skriver man om det i tidningen? Hur ser debatten ut? Det finns, om man tittar på, jag har skrivit lite grann om det här, inte så mycket i boken, men jag har skrivit lite grann om det här. Jag tittar på vad som skrivs i dagstidningar. Och det finns, jag skämtar inte, det finns hur mycket som helst. Det finns alltså oändligt mycket om kolonier, om slaveri, om slavhandel. Och det är företrädesvis negativt. Jag hade en student som hjälpte mig för några år sedan och skrev en uppsats om Haiti. Och ni vet att Haiti är det andra landet som blev självständigt redan 1804. Och då frågade jag honom, han ville skriva om Sverige och Haiti. Då sa jag så här, kan du titta vad som står i svenska tidningar om Haiti? Och då sa han, det kan väl inte stå någonting i svenska tidningar. Och då sa jag, ja, det kan man inte veta för man har kollat. Och det här är svenska tidningar från 1700-talet? Ja, det här är från faktiskt 1801, 1802 och 1802, 1803, 1804. Så precis på slutet på det här stora kriget som ledde till den haitiska revolutionen till självständigheten. Du tittar på en tidning, Stockholmsposten, som kommer ut 6 dagar i veckan. Hur många artiklar tror ni det finns om Haiti i Stockholmsposten under 3 år? Vad tror ni? I början på 1800-talet. 276. Man kunde alltså dag för dag i Stockholm följa de här förhållandena. Så att om jag skulle ställa den enkla frågan, vad visste man i Stockholm år 1800 om slaveri och kolonialism? Då skulle man kunna säga att man visste i princip allt om man ville veta. Fanns det opinion? Var det allmänt accepterat eller fanns det en opinion? Är ditt intryck av det? Det är ganska svårt. Alltså vad jag har sett så tycker jag att opinionen kunde ganska ofta vara negativt inställd till det. Samtidigt som att man då ser att slaveriet fortsätter ju. Och även in på 1800-talet så gjordes det ju nya försök att få tag i ön Guadeloupe från Frankrike. Så att
Ja, det fanns en negativ opinion, men jag vet inte hur mycket det spelade roll för de som satt på makten. Det fanns också väldigt tydligt dubbelbokföring. Att man sa en sak och agerade tvärs emot. Ja, men den gäller väl fortfarande i så fall, eller? Jag har missat något. Jag menar... Till exempel Gustav III:s agerande. Han säger, det förekommer ingen slavhandel. Mm. Ja, men det är inget... Har jag sagt att det inte får göra, men han är samtidigt engagerad i det rent... Men det är ingen dubbelbokföring, det är lögn. Det är liksom något annat. Det stöter jag också på i den här Thomas Clarkson, en väldigt, väldigt berömd abolitionist som skrev en hel del om hur man då från brittiskt håll försökte i princip pressa eller övertyga de andra europeiska nationerna om att avsluta slavhandeln. Och i konversationer då med kungen Gustav III så sa han i princip att han var medveten om att det har förekommit ett slaveri. Jag menar, Sverige tog över Saint Barthélemy från fransmännen och slaveriet var redan igång. Men så vitt han vet så är det här ingenting hans landsmän ägnar sig åt. Men andra dokument visar ju att han var i allra högsta grad medveten om det här. Han var ju själv, kungafamiljen eller kungahuset var ju aktieägare i de här företagen och så vidare. Så att, som Fredrik säger, det var ju en ren bara lögn. Och när Jean-Baptiste Bernadotte så småningom blir svensk kung, då ställer han som krav att han ska få Saint Bartholomé som sin privata egendom. Ja, han behöver pengar, han är orolig, kommer till Sverige, har inga stålar. Så att, och det är han som han gör ytterligare försök fram till faktiskt in på 1820-talet att skaffa sig nya kolonier. Och han vet vad det är, för han har varit fransk officer nere i Karibien. Ja, när han kom aldrig till Karibien. Han ville komma till Karibien, men han fick inte det uppdraget av Napoleon. Men han vet mycket om den franska kolonialismen. Ja. Men sen skrev ju du också mycket om att du skrev i din bok, kom jag ihåg, att vissa i svenskar kanske som hade varit negativt inställda till slaveriet, när man väl kommer till ön så blir man påverkad av hur det funkar där och blir på något sätt börjar legitimera för sig själv och för andra varför slaveriet borde fortsätta. Det tyckte jag var intressant att se den förändringen. Det är ett bra system, eller hur? Det är, man tjänar pengar och man kan... Mm. Ja. Men just den här nödvändigheten, vi kan inte, den här kolonin överlever inte utan slavar, så därför måste vi fortsätta. Mm. Det finns också väldigt dedikerade svenska abolitionister, som man säger, alltså motståndare mot slaveriet, som Anders Sparman och andra. Ja. Spelade det någon roll? Spelade den svenska slaverimotståndet gjorde det någon som helst skillnad? Ja, fast inte förrän på 1830-talet. Alltså de här tidiga slaverimotståndarna, de gjorde nog tyvärr ingen skillnad, det kan man inte säga. De kan ju varit med Sparman och Wahlström, en annan sån här. De var ju i London på 1790-talet och de försökte vara med i kampen mot slavhandeln. Så kanske hade de någon inverkan där, men i Sverige nej, tyvärr. Utan det är först när det liksom börjar komma ofta faktiskt frikyrkligt motstånd mot slaveri. Så det är inte förrän egentligen på 1820-talet och det liksom växer på 1830-talet. Så det är då det kommer och det är ganska likt många andra länder, så att inte där skiljer sig Sverige så mycket egentligen heller från andra länder. Mm. Nej, men precis. Och också pressen som återigen då kom från andra länder ska man kanske inte underskatta heller. Att britterna, vilket de gärna understryker, var ju rätt tidiga med de här förbuden av slavhandeln just. Och att det kom just press därifrån. Men sen så måste man också alltid komma ihåg att det var ju två skilda saker. Alltså, generellt så kom ju ett förbud först mot själva slavhandeln. Men sen så var man kanske inte lika villig att ge upp slaveriet som institution. Utan det fortsatte ibland i många decennier till. Det kan också vara bra att ha med sig. Och så var det. Just så var det i Sveriges karibiska koloni, Sankt Bartolomé. Ja. Du ska berätta lite mer om hur... Ja, lite fakta. Lite fakta på marken fakta, om Sankt Bartolomé. Varsågod, Fredrik. Ska jag ställa mig upp där? Ja, nu får du ställa dig upp. Ja. Nej, men det här är bara liksom sån här verkligen introduktion, baskurs 1. Det bara blir inte så många minuter. Och då får jag få upp bilderna där. Där. Och det första är liksom, var ligger ön? Och det är inte alla riktigt som vet det. Så om man tittar på den här kartan, det är faktiskt en svensk karta från 1798. Så ser man till vänster där, så ser man ju det som idag heter Santo Domingo. Alltså det som är Haiti och så Dominikanska republiken och så Puerto Rico. Och så ser man den lilla svenska ön där uppe
högra delen. Och då är det också viktigt att säga att när Sverige kommer dit, de första skeppen kommer dit 1785, så är ju hela det området helt koloniserat. Man hamnar bland de här kolonialmakterna, och vi känner ju till Frankrike och Storbritannien och Spanien förstås. Men icke att förglömma så är också Nederländerna och Danmark ganska viktiga kolonialmakter i Karibien under den här tiden. Och ganska viktiga för Sverige, för mycket av det man gör sen i Sverige, man kopierar till exempel styrelsesättet från holländska kolonier, och man kopierar en del av rättsväsendet från danska kolonierna. Så det är ganska viktigt att veta att det är inget vakuum, utan man kommer direkt till det här sammanhanget som redan är en helt förslavad värld. Och det är ju ganska länge. Anekdotiseringen av San Bartolomé är förhärskande, men det är nästan ändå 100 år. Det är alltså från 1784-85. Man får kolonin 84. De första skeppen kommer dit 85. Och sen så är man faktiskt kvar till 1878, så det är nästan 100 år. Det är 94 år av svensk närvaro i Karibien. Och där är bara några, man anländer, man inför den första stora svenska slavlagen 1787, den som Erika citerade ifrån. Då står de här slavhandelsförbuden. Precis som Amat säger, så är det viktigt att skilja på förbuden mot slavhandeln och sen mot förslaveriet. Sverige skriver redan under typ 1813, men man följer inte det. Så det är först på 1830-talet som Sverige faktiskt avskaffar slavhandeln. Och sen så till slut då 1847 så avskaffas slaveriet. Den sista slaven friges då den 9 oktober. Det är som den här minnesdagen som vi kanske kan prata om senare. Men man kommer dit 1785, och det är en liten ö, det är en karta från samtiden. Men man bygger förstås en stad, och den staden blir ganska fort stor. Det vill säga, där är en karta från 1789 tror jag, och den andra från 1801. Och 1801, från 1800 till 1810, då har faktiskt Gustav ungefär 5000 invånare. Det gör Gustav lika stort som, vadå? Uppsala till exempel under samma tid. Så det är Sveriges femte, sjätte största stad där, tillsammans med Uppsala och Gävle. Så det blir en ganska viktig handelsstad. Det är mycket, mycket grejer som händer. De europeiska stormakternas krig spelar Sverige i händerna. Vi kan inte odla socker där. Vi blir ingen plantagenation, men vi tjänar ändå pengar där. Vi är neutrala, har ni hört storyn förut? Så precis som jag sa tidigare, man tjänar ganska rejält med pengar fram till 1815 när freden kommer och man det här stora kolonialsystemet börjar lyckas upp. Men det finns fortfarande vi har ju en ganska idyllisk bild av den här ön. Jag brukar visa den här bilden. De flesta som är intresserade av San Bartolomé har sett den här bilden, och det är från någonstans 1810. Och det här gjorde jag faktiskt med mina studenter för ganska många år sedan. Då gjorde jag det är lite larvigt, men jag gjorde så här. Jag tog ut alla de svarta människorna på bilden. Vad är de? Ja, de arbetar. De vita. Som studenterna säger, de chillar. Nej, men självklart så fanns det vita människor som arbetade, men de ägnade sig inte av kroppsarbete. Det fanns inget kroppsarbete i hela Karibien i princip utfördes av vita människor. Utan det var bara den förslavade befolkningen, och i vissa fall fria svarta. Och så har vi de här två. Ni ser att de till och med är ihopkedjade. Tror ni att slavar var ihopkedjade i Karibien? Säger ni? Verkar inte omständligt. Jo, men alltså vi har exempel på det. Det här är ju ganska perifert, men vi har sådana exempel. Här ser vi de två, det är några svarta människor som har flytt. Och då står det i den här annonsen, och det är den svenska tidningen. De här två svarta männen var ihopkedjade, så att det här förekommer helt enkelt. Vi har den svenska slavlagen, och den är lite grann av min bok bygger på, att man går igenom hur den appliceras, och den införs 1787, och det här är ett lån, man lånar en fransk slavlag som man sen förändrar till svenska förhållanden, och här är bara några av de här portalparagraferna, och det är den paragrafen som du citerade, att slavägare har de har rättighet att utan några som helst juridiska procedurer slå, misshandla sina egna slavar, och det vet vi att det förekom. Och då kan vi fråga sig, jag ska bara ta upp ett rättsfall som på något vis belyser på hur det här systemet fungerar. Och det är från 1802, och det är Jean-Pierre, en svart man född i Afrika, så han har kommit på en av de här slavskeppen till ön. Han är gatufrisör, så han jobbar åt sin ägare. Han klipper folk på gatorna och jobbar åt sin ägare, och som man ger pengarna. Och han har kommit i bråk med en vit man. Och Jean-Pierre börjar skämta med den här vita mannen, för den vita mannen frågar om hur mycket skulle det kosta för mig att klippa mig.
Då säger han, men för dig skulle det bli billigt. Och sen visar det sig i domstolen att den här vite mannen, han går till domstolen och säger, klagar han, men han gjorde smädeliga utlåtelser om min hår och skäggväxt. Så blir det bråk. Den vite mannen tar fram en käpp och slår till Jean-Pierre. Och det Jean-Pierre gör det att han försvarar sig inte, men han tar tag i käppen. Bara som håller i den och så ramlar de. Och då säger slavlagen att en svart person som slår en vit människa måste bli kroppsstraffad. Men då, polis, om man har sysslat med svensk rättshistoria, då känner man till det här. För det ser ut som i Sverige nästan. Det är förhör och de till och med vallar de här två människorna. De går faktiskt ut till det här bageriet i Gustavia för att se vad som händer. Men de hittar inga vittnen. Utan alla bekräftar Jean-Pierres historia som han säger att ja, men jag gjorde ingenting. Jag bara tog tag i den här käppen så gick jag därifrån. Men då säger domstolen att ja, men det struntar vi i, för en svart person får inte ens tro att de får slå en vit människa. Så vi dömer honom då. Och då, vi är på svenska här, ser ni. Adolf Fredrik Hansen voterar för 40. Vad är det de röstar om? Pissstraffen, precis. Och då kan de inte komma överens. Så då röstar de här olika människorna i domstolen och så lägger man ihop det och så delar man dem i 5 och då får Jean-Pierre 32. Och Adolf Fredrik Hansen, han ägde slavskepp. Ja, precis. Det var en av de här slavhandlarna. Precis. Mm. Ja. Så det är ungefär så här det funkar. Så att, det här är ganska typiskt från Karibien. Det är så här det ser ut i kolonierna. Det är liksom helt andra regler än i Sverige. Sen ska man inte säga att det var alltid så roligt att vara fattig i Sverige och hamna i domstol, men det är fortfarande ändå det är en totalt väsensskild skillnad hur de här människorna behandlas. Jag gjorde faktiskt ett experiment när jag läste era böcker inför den här programkvällen. Det var att varje gång som det stod i en källmaterial slav, eller så bytte jag ut det mot svensk. Alltså det är viktigt att komma ihåg att det här är svensk lagstiftning och de som straffas på det här sättet kanske inte var inte medborgare i bemärkelsen att de hade medborgerliga rättigheter, men de var svenska undersåtar i kungadömet Sverige. Så att det blev ett ganska talande experiment att Sverige straffar. Alltså det här är Sverige. Det är Sverige. Och alla de här människorna är, precis som du säger, svenska medborgare eller undersåtar, vilket begrepp man nu vill använda. Det är runt år 1800. Och precis så offentliga straff. Så här i hamnbassängen nere i Gustavia, så det är här man piskar slavar. De vita människor blir i princip inte kroppsstraffade, och ifall de blir det så blir de inte kroppsstraffade offentligt. Så även där allting skiljer sig. Det är helt det är som två helt olika lagsystem. Ett lagsystem för de svarta och ett för de vita. Och man skulle kunna fortsätta det här i all oändlighet, men jag ska strax sluta. Det här är också, det gavs ut en svensk tidning på ön. Den hette Report of San Bartholomew, för man pratar inte, det pratades ju svenska om man tittar på de här rättegångsprotokollen, så säger de på svenska, men befolkningen pratar ju företrädesvis engelska och franska. Så att de här rättegångsprotokollen, de är på 3 språk i princip. Men här, det är den svenska tidningen, och de här, det är bara några sådana annonser för förrymda slavar helt enkelt. Så att allt det som ni associerar med de här slaverisamhällena, det finns i den svenska kolonin. Det är liksom, så kan man nästan sammanfatta det. Och nu ska jag inte göra reklam för boken, utan nu ska jag ta upp den där bilden. För nu tänkte jag att Erika ska kanske liksom, ska prata om några av de här människorna som finns med i boken, och då sätter jag mig ner igen. Ni såg exemplet ur den här lagen, den svenska lagen, som reglerade livet för svarta i Sankt Bartolomé. Att en ägare kunde helt godtyckligt straffa, borde till och med straffa en förslavad hade rätt att göra det med upp till 29 piskstraff. 29 är inte ett särskilt högt antal, men när man läser din bok och inser vilken skada ett sånt här piskrapp gjorde, så blir det plötsligt väldigt annorlunda hur man uppfattar det där dividerande, till exempel med 40 eller 50 eller 25 eller så. Och en person som blir väldigt hårt straffad av sina ägare är en ung kvinna som heter Susanna. Mm. Och det där är en berättelse där man verkligen, alltså, den är grym, men man förstår verkligen hur livet kunde te sig, ja, på Sankt Bartolomé.
Jo, hon guvernementsläkaren, den svenska läkaren som heter Forsström tror jag. Han hittar henne på trappen på sitt hus när han kommer hem en eftermiddag och hon är helt sönderslagen. Och då rullas den här affären upp i domstolen faktiskt och det visar sig att hon har blivit slagen upprepade gånger. Det är faktiskt en granne som går och rapporterar det här till polisen också som heter Anders Niklas Wiberg, en svensk man som säger att nu får det vara nog och ni får sluta slå henne. Och då rullas det här upp och det visar sig att det är faktiskt frun i huset, Francina Charlotte heter hon, som har varit jättearg på den här kvinnan, vi vet inte hur gammal hon är, runt 30 tror jag ungefär. Och upprepade gånger misshandlat henne. Och då, precis som det där citatet du läste upp, då har ju staten faktiskt en möjlighet att konfiskera den här slaven, det vill säga att ta bort äganderätten. Men inte ens det följs, utan det enda som domstolen säger är att nej, men ni har inte råd, ni får inte behålla henne, ni får inte fortsätta äga henne, Susanna, för då kommer ni bara slå henne, utan så vi tar henne, men vi säljer henne på auktion och ni får pengarna. Så det är liksom i princip så, de drabbas inte av något straff och det finns andra sådana fall i boken. Utan man kan då, det absolut värsta man kan riskera det att bli av med slaven, men man förlorar inte ens ekonomiskt på det. Så att det är i princip ett osanktionerat våld. På Sankt Bartolomé borde vita europeer av olika, från olika nationer, ja, svenskar, förslavade svarta, men också fria svarta. Ja. Men till och med de har en prekär rättssituation. De lyder under samma, de lyder under slavlagen som fria svarta är. Straffen är lite annorlunda, men de lyder under samma lagstiftning. Så det är den här slavlagen gäller både för de förslavade och de så kallade fria svarta. Ja. Så de kan till exempel bli återförslavade. En svart människa som till exempel kommer i skuld och inte kan betala sina skulder, då kan domstolen bestämma att den personen säljs till slaveri för att betala skulderna. Och det händer. Har du något sånt berättande? Har du en sån? Ja, det finns några sådana exempel i boken, men vi vet inte så mycket om dem, utan det är precis någon som har kommit i skuld. Det finns ett par andra fall där de har begått brott. Och många av de här brotten som man kan begå, är man då frisvart, så är straffet att man kan återförslavas. Så de blir sålda som slavar igen. Och om man är svensk polis så kan man känna sig en hacka? Ja, det finns några svenska poliser där den kanske mest framträdande i boken. Han heter Per Fredrik Milander. Och han gjorde det till business helt enkelt. Framförallt att försöka få tag på förrymda slavar och sätta dem i fängelse. För att sen kunna sälja dem på auktion. Så det finns en sån business också. Ironiskt nog, han, precis som alla svenskar där, så får ju han barn med svarta kvinnor. Höll på att säga förstås, men det är i princip så, alltså, alla. Och hans barn då, Per Otto Milander, han blir lite upprorsledare på 1820-talet, för han är ju svart. Han har en svart mamma, så att han räknas som svart, så att han är med i någon slags, nästan som en politisk rörelse för att de ska få större rättigheter. Amat berättade om att han hade läst i din bok om just den här anpassningen som sker, alltså svenska tjänstepersoner på Sankt Bartolomé påverkas av det här systemet. Hur skulle du beskriva det? Ja, det vore ju fint att säga att vi är så annorlunda, eller hur? Men folk kommer dit och det finns ett ganska roligt exempel i boken. En tjänsteman som heter Broberg som kommer dit på 90-talet och som säger att ja, men när jag kom hit, då kom jag från Sverige, så jag tyckte att slaveri var hemskt. Men det är ett fantastiskt system, och så bara radar han upp alla fördelar. Och det intressanta med honom är att han är faktiskt inte rasistisk. Han säger att de här svarta människorna, de är precis som oss. Det är ingen skillnad. Men vi måste ju ha kvar slaveriet av ekonomiska skäl. Så att han blir övertalad slaveriförespråkare på ett par år antagligen. Och det gäller ganska många av de här tjänstemännen. De är läkare och domare och de lever i det här systemet och ja. De blir liksom institutionaliserade i det här slaverisystemet. Tar svenskar förslavade människor med sig hem till Sverige? Och vad händer i så fall med dem? Ja, det har inte jag undersökt. Men sådär, det finns lite sådana försök nu att ta reda på det. Jag sa precis tidigare att i princip alla svenska män verkar fått barn med sina svarta, det är svåra ord det här, men ni förstår, sina svarta partners. Mm.
Och ibland står det då i handlingen att de tar med sig sitt tjänstefolk när de flyttar tillbaka till Sverige. Jag tror att ofta är deras barn. Men, och det finns folk som skickar sina mixade barn till skola i Sverige. De kommer tillbaka till ön. Men de flesta av de här människorna som vi känner till, de verkar bara liksom flytit in i det svenska folkdjupet och ja, de skaffar sig familj i Sverige. Vi har ganska många sådana exempel. Men blev man fri när man kom till? Ja, det fanns ju liksom inget. Man kan inte köpa och sälja människor liksom i Sverige här. Så då får man nog anse att de var fria. Sen så var det säkert så att det fanns folk som tog tillbaka sådana här personer och då kanske de blir slavar igen på ön. Men i Sverige har man inte liksom kunnat haft den typen av slaveri. Du nämnde svart motstånd och svarta motståndsstrategier. Ja. Vill Amat säga något om det kanske? Men, ja, alltså det är ju motstånd gjordes ju hela tiden i motslaveriet. Alltså från att man förslavades i Afrika under båtfärderna finns det ju massvis av exempel på dels förslavade som gjorde uppror ombord eller som till exempel hoppade över bord och tog självmord och det var också i princip en form av motstånd. Det här beror ju på hur man vill definiera det här begreppet såklart. Men sen då såklart när man kom till andra sidan Atlanten. Det finns ju det här begreppet maroon colony som man säger på engelska, maroon kolonier där förslavade människor då rymde fångenskapet och begav sig till oftast då svårtillgängliga platser inne i djunglerna eller uppe i bergen eller i träskmarker och sådär och skapade sig sina egna samhällen som då fylldes på i takt med att man fritog andra förslavade eller att andra förslavade hittade dit. Men Sankt Barthélemy är en otroligt liten ö. Det finns inte jättemycket platser att gömma sig på där. Utan de här maronkolonierna var ju vanligare i platser som Florida eller Brasilien och vissa av de större öarna. Men ja, motstånd gjordes hela tiden och det tycker jag är viktigt att belysa. Att visa att de här människorna som utsattes för det här, de saknade ju inte handlingskraft utan de försökte på det sätt de kunde göra motstånd. Men det var ju svårt såklart. Man var ju under konstant bevakning och i fallet med Sankt Barthélemy så hade man inte varit en sån pass liten ö att det inte fanns så mycket platser att gömma sig på. Och lyckas man ta sig bort från ön, de andra öarna är ju också styrda av kolonialmakter som också styrs av samma slags, vad ska man säga, har samma syn på just svarta människor. Det finns ju flera exempel på där de europeiska kolonialmakterna i stort sett samarbetar med varandra. Att, ja, man lämnar tillbaka, här kommer en svart man eller kvinna som har flytt från en fransk, ja, men då skickar vi tillbaka den. Så att det var ju otroligt svårt. Det finns ingenstans att fly helt enkelt. Nej. Det är det som är poängen. Det finns ju några människor som verkar lyckas fly, men vi vet ju inte var de har tagit vägen. Men det här med motstånd tycker jag är komplicerat. Man skulle ju kunna säga att även en del av de här brotten som svarta begår, och de begår brott, de stjäl, men de får inte tillräckligt med mat. De stjäl ju ofta mat, de stjäl kläder, de stjäl de grejer som liksom de behöver helt enkelt. Det skulle man om man vill kunna tolka som motståndshandlingar. Och flera hamnar också i din bok handlar också domstol för att de har försökt fly eller hjälpt någon som... Ja, precis. Mm. Det är exakt en av de här straffen som står med i slavlagen att om man hjälper en svart person som hjälper en annan person att fly blir rejält straffad. Det är en av de hårdaste straffsatserna. Och det är en kvinna som blir också, som är fri, svart, som hjälper... Ja, det är en flicka som hjälper en annan slavflicka att fly och hon blir själv då återförslavad. Hon blir alltså dömd till att bli såld som slav igen. Ja. Och du skriver också om att ditt intryck är att man delade information, alltså man hade bra koll på situationen på andra öar. Ja, man skickar, det är helt tydligt, det finns sånt i protokollen, det kommer liksom förfrågningar från andra öar. Befinner sig de här förrymda slavarna på Sankt Barthélemy och hittar man någon sån, precis som man säger, då blir de direkt ivägskickade. Så det finns ett sånt samarbete mellan de olika kolonialmakterna. Så småningom, fria svarta, det finns också en aktivism bland fria svarta som också så småningom lyckas få fullständiga medborgerliga rättigheter på Sankt Barthélemy. Mm. Det är ganska sent i kolonins historia. Ja, alltså sent. Jag vet inte, de börjar på 1810-talet. Och det är ganska... De till och med använder det här lilla tryckeriet för tidningen. De trycker petitioner och upprop och det blir bråk. Det finns ett ganska...
roligt bråk igen. Det är en teaterföreställning. Det är ett turnerande teatersällskap på de här öarna. Så kommer någon teaterföreställning dit och det är någon som säger att den här kvällen får du bara komma vita. Då blir det några unga fria svarta män som blir arga, så blir det ett rejält bråk. Det blir så mycket bråk att de svenska garnisonerna är tvungna att dra ut kanonerna på kajen. Så att det finns såna här stridigheter 1810 och 20-talet, och till slut 1833 då blir den fria svarta befolkningen, får de precis samma rättigheter som de vita. Det vill säga då gäller inte slavlagarna för dem längre. Du nämnde tidigare det svenska försöket att få ta över Guadeloupe. Det var en större ö med en andra geologiska och ett annat klimat och en andra geologiska förutsättningar där man kunde bedriva sockerrörsproduktion. Mm. Där jag förstått rätt 75 000 personer levde som förslavade. Nu misslyckades det företaget, men om Sverige hade lyckats ta över och behålla Guadeloupe så hade det vi pratar om idag sett väldigt annorlunda ut. Fast man kan man säga att Sverige faktiskt ägde Guadeloupe under så här 16 månader och man skapade ett regemente, man skickade ut faktiskt skepp som skulle ta över ön, men sen så blev det problem under Napoleonkrigen, sen det var svensk åtminstone på pappret, men man lyckades aldrig ta över den. Ja. Nej, det där var väl jag vill säga bra att inte det gick i hamn. Sen så gjorde man faktiskt senare, på slutet av 1810-talet, då skickade Karl Johan ut folk som skulle förhandla om att Sverige skulle skaffa sig Puerto Rico av spanjorerna. Det gick inte heller så bra att de bara skrattade, men man hade de här ambitionerna fortfarande. Och du skriver att den här kolonin som skulle bli en guldgruva, den blev i själva verket en utgiftspost. Ja, till slut. Och helt kort, ja, till sist blir det en ganska stor utgiftspost. Vi kan berätta, vi behöver gå vidare, men måste också beröra hur det här så småningom tar slut. Annat. Nej, men jag tänkte bara säga att det var ganska intressant att i tidningarna man kan komma över en del sådana här reseskildringar från folk som har varit på Saint Barthélemy däremot då slutet och i stort sett beklagar sig över vilket förfall som har brett ut sig på kolonin. Att det blev verkligen inte det här som var tanken. Återigen, syftet var ju pengar. Vi ska tjäna på det här. Och vad är det vi har fått istället? En urfattig koloni som är drabbad av vattenbrist, orkaner, allt möjligt. Det var inte kul alls, helt plötsligt, att vara en kolonialmakt. Och vi nämnde också att först kommer ett förbud mot slavhandel och så småningom kommer också faktiskt ett förbud mot slaver, mot ja. att förslava och inneha slavar. Det beläggs till och med dödsstraff 1830 eller någonting sånt. Nej, det är 1847. Så slavhandeln förbjuds på riktigt, alltså med svensk lag 1830, och sen så tar det då 17 år till, eller snarare 1845 så beslutar man i Stockholm till slut att slaveriet ska avskaffas, och då är den här Geijer, riksdagsmannen och författaren här involverade i det. Men så tar det ett par år faktiskt innan den sista slaven fri ges, och det är den 9 oktober 1847. Och vad är det som driver på det? Ja, det är ganska mycket en internationell opinion. Det kommer folk från Storbritannien och kampanjer lite grann i Sverige. Ola Larsmo har börjat skriva om det där lite grann, tror jag. Och han framhåller alltid Carl Gustav Geijers. Carl Gustav, det heter han inte. Vad heter han? Påminner mig nu. Erik Gustav Geijers roll, för han motionerar i riksdagen mot slaveriet 1840. Och så finns det de här internationella påtryckningarna som Amat nämnde förut. Så det sker faktiskt 1847, och sen försvinner slaveriet på de danska öarna 1848, på de franska öarna 48. Så det är precis där på slutet av 1840-talet som slaveriet börjar upphöra i Karibien. Mm. Och en viktig aspekt tycker jag också är ju, om jag minns det rätt, är att det tas ju det här beslutet av att man ska så att säga frigöra de förslavade. Men det dröjer ytterligare då några år för att svenska staten ska ju måste ju ha råd med att köpa loss de förslavade också. Det är inte bara så att man kan säga en dag till en annan att nu är ni fria, utan slavägarna måste ju kompenseras såklart. Och det dröjde lite till. Så att svenska staten fick betala för det här helt enkelt.
Man betalade skadestånd till slavägarna, precis som i de flesta andra kolonier. Utan inte slavarna fick ingenting, utan det fanns till och med faktiskt slavar som var med och betalade sin egen så att säga frigivning. Utan det var slavägarna som fick pengarna. Det var ett sorts juryförfarande. Ja, det var en kommitté. Det var, satt tre personer där. En slavägarrepresentant, en representant för staten och domaren. Så sitter de där, så får alla slavägare komma med sina slavar och så får de säga till den här kommittén hur mycket pengar de vill ha, och så blir det ett slags litet, kan man säga, lite prutning där. Då säger staten, nej, vi vill inte betala $180, den här personen bara är värd 140, så kommer det överens och så får slavägaren 150, låt oss säga, så blir den här slaven fri. Men det tar ju nästan 2 år, den där proceduren. Och vad får de förslavade? Ingenting. Och vad får det för konsekvenser? Det finns faktiskt ingen forskning om, alltså det finns inte en akademisk artikel, det finns ingenting om i princip vad som hände med de svenska frigjorda slavarna. Jag tror att många av dem lämnade säkert ön. Det gjorde även ganska många vita, för de blev fattiga och sådär. Så vi vet faktiskt inte vad som hände med dem. Men om man kollar på resten av den, alltså Amerika, så ser man ju att det blir ju en eftersatt grupp helt enkelt. Att man har under sekler utfört det här arbetet, men man har ingenting att visa upp för det. I USA fanns det ju ett tillfälle det här uttrycket 40 acres and a mule, som ni kanske har hört. Alltså det fanns en idé om att kompensera de förslavade, men som föll samman, kan man väl säga. Så de startade på noll eller till och med minus, kanske man kan säga. Och det är ju, jag tycker det är intressant i samband med, vi har inte den här diskussionen i Sverige så mycket av förklarliga skäl, men reparations som de pratar om med jämna mellanrum i USA, alltså ekonomisk gottgörelse av i princip ättlingarna till de förslavade, alltså den svarta befolkningen. Det är ju en fråga som är i stort sett omöjlig att lösa, tror jag. Men jag tycker ändå att det då är intressant bara att ha med i sammanhanget att det har någonstans betalat ett skadestånd, men det gick till slavägarna och inte till de förslavade. Och det såg vi också på någon slags makronivå i fallet med Frankrike och Haiti. Saint-Domingue, som var en gång i tiden en väldigt lukrativ ö för fransmännen och som utmynnade i ett förödande frigörelsekrig där de förslavade gjorde sig, fick sin frihet genom att kriga sig till den. Men de slapp ju inte Frankrike egentligen förrän man betalade ett skadestånd. Som man var tvungen med ränta och allt det här betalade Haiti långt in på 1900-talet, till mitten av 1900-talet. Ja, på 1950-talet så betalade Haiti av sitt skadestånd till Frankrike. Och det var just för den förlorade egendomen, vilket man då menade var människorna som hade varit förslavade. Det ska man absolut ha med i den diskussionen, tycker jag. Och i praktiken så innebar det också att den som hade varit förslavad men blev fri i juridisk mening och fortsatt vara väldigt beroende av sin tidigare. Det finns det ganska tydliga exempel på att många av de här människorna, som till exempel de som har arbetat som tjänstefolk då, medan de var slavar, de fortsätter. För vad ska man göra? De måste ju få någon slags utkomst. Så att man kan nog hävda att det fanns nog folk som faktiskt fick det låter ju bisarrt, men som åtminstone ekonomiskt fick det värre efter slaveriets avskaffande. Du, Fredrik, har också varit med och arbetat fram ett undervisningsmaterial om den transatlantiska slavhandeln som vi precis har lanserat här på Forum för levande historia och är väldigt stolta över att det idag finns tillgängligt för alla på vår webb. Det är framtaget för skolan, men jag skulle säga att det är värdefullt för nästan vem som helst som är det minsta intresserad av den här delen av svensk historia. Och jag har därför bett min kollega Camilla Sjöström att komma upp och berätta lite om undervisningsmaterialet för er. Och här är Camilla. Hej. Golvet och ordet är ditt en stund. Tack så mycket. Och då tänker jag att det ska visa sig på den här skärmen. Precis. Det är ett material som, det var ett regeringsuppdrag vi fick att vi skulle göra. Så vi gjorde det tillsammans med Fredrik, som sagt. Det första jag kan säga är att det saknades ju verkligen material kring det här. Så att det behövdes verkligen göra ett basic, kan man säga, material. Och jag tänker bara jättekort att visa. Mycket av våra material bygger ofta på en lärarsida och en elevsida. Och jag tänker, jag har ju så kort om tid, så jag visar bara kort elevsidan och så tänker jag prata lite om vad som finns för lärare. Men som sagt, det är bra för de flesta människor faktiskt att klicka in på det här, tycker jag. Man kan säga att vi jobbar efter principen smörgåsbord.
Det finns i de, ja, i klassrummen idag så är det ganska heterogent. Både vad ska man säga, förkunskaper och allt sånt där. Så att vi behöver göra olika saker. Vi har valt att ta fram en film. Den här filmen är en liten 10 minuter lång, kortfattad sammanfattning av den långa historien egentligen. Vi valde att ha lite texter. Vi har byggt på, vad kan man säga, två lite mer generella, lite bredare dragen texter. Och sen så lite mer fördjupningstexter. Och här måste jag återigen säga så att det saknas så otroligt mycket grundkunskaper. Så att det är liksom, det, vad ska man välja ut? Avgränsningarna var ju det vi jobbade mest på nästan. Alltså, vad ska få finnas med ungefär? Så här. Den här berättelsen är så oberättad. Till de här texterna som blir liksom de ganska breda dragen så ville vi just ha det här liksom personen, det mänskliga i historien också. Så vi använde lite av Fredriks, eller några av Fredriks personberättelser och har gjort dem som ljudberättelser. Alltså man får höra berättelsen om Flora till exempel och som hamnar i förrätten. Och återigen så är det ju det här att använda personer är inte det lättaste. Att använda personer och visa på en väldigt kränkande historia och fortfarande hålla det mänskligt. Att liksom inte reproducera kränkningen igen. Och i och med att det ska vara ett klassrumsmaterial, det ska vara liksom byggt för undervisning. Det var en avvägning skulle jag säga. Man ville kanske inte ha de grövsta exemplen eller sådär, utan inget ultravåld precis, för att det är lätt att man fastnar i det, för det är så vidrigt. Ja, de här texterna kompletteras med det som man i skolan ändå ska göra och som det tjatas om rätt mycket. Det är källövningar, källkritik, historiska källor och sådär. Det är inte det lättaste, tänker jag. Vi har gjort de här källövningarna ganska enkla. Vi har, eller enkla, så de är inte så jätte... Man behöver inte använda jättemånga källor, man kan ändå göra en källövning ungefär så. Och de källorna är bland annat den här slavlagen som Erika citerade från. Och då valde vi faktiskt att liksom modernisera och översätta på ett väldigt... ett ganska modernt språk för att de just ska kunna gå och använda sig i skolan. För vi har ett annat klassrumsmaterial som där, bland annat den här historien som Fredrik berättade om bråket där i 1800-talet. Precis. Där källorna är jättesvåra att tolka. Och då fick vi liksom lite kritik för det, så då valde vi att göra lite mer lättlästa källor. Och den där bildanalysen som Fredrik pratade om har vi också valt att ha med. Så att det är liksom gjort för om man inte... Källövningen är som ett komplement för att fördjupa, medan bildanalysen kanske är mer så här, om man har en klass där man inte hinner läsa så mycket, så då kan man jobba med den och få ganska mycket utifrån det. Vad som kom fram när vi skulle göra liksom research på vad som skulle behövas i det här materialet, så var det just där att var i tiden är vi är inte så lätt för elever att faktiskt veta. Så då, tidslinjer har vi jobbat med lite grann, som också gör det lätt att kanske hänga upp liksom, historien på ett lite mer linjärt sätt. Så. Men också var är vi? Och då de här kartorna, några som Fredrik visade med och även den här kartan som du var inne på, Slave Voyage-sidan, om liksom kvantiteten av människor och vart de kom och sådär, kan ändå ge en ganska viktig bild. Så att här är liksom tanken att lärarna kan jobba lite blandat med olika material. Det som är mest populärt är ju såklart att visa filmen, skulle jag säga. Och när man då har... Innan man tar sig an där, nu ska jag klicka upp. Innan man tar sig an det här rekommenderar väl vi som att man som lärare tittar lite grann på den sidan. Och då... är det lite kort om vad materialet handlar om. Men framförallt kanske om hur man kan undervisa. Alltså det vi märkte när vi hade referensgruppen, när vi skulle ta fram materialet, referensgruppen och lärare, var att det fanns en viss ett motstånd. Eller liksom så här, oj, det är lite svårt och lite jobbigt, jag vet inte hur jag ska uttrycka mig och allt sånt där. Så då satte vi ihop en ganska bred palett av tips och tricks, om man får uttrycka sig så,
kring hur man kan undervisa. Poddavsnittet som vi har är jätteintressant, även om man inte undervisar, men det är faktiskt intressant liksom bara att liksom lyssna på hur ungdomar där ute tänker och hur lärare kan tänka kring det. En viktig insikt när vi tog fram det här är att det är en historia som är så brutal och så oftast, och det handlar ju om, ska man säga, att undervisa som att alla alltid finns i klassrummet. Och att det kan vara jobbigt att sitta där i klassrummet och få höra om sin historia utifrån bara ett liksom offer- och brutalitetsperspektiv. Så då fick vi rådet att skriva en liten text om minoritetsstress. Som inte bara gäller det här ämnet såklart, men ja, det var väldigt viktigt här, tyckte referensgruppen. Annat som vi liksom snappade upp under tiden kring viktigt att tänka på samlade vi här. Jag skulle säga att det handlar mycket om så här, vilka bilder vill man visa och varför? Tänker jag igenom det först. Vilket språkbruk använder du? Förslavad är ju liksom en helt annan sak än att säga slav. Så, liksom sådana där saker. Och i och med att den här berättelsen är så oberättad så hamnar man, alltså man går ju in på en mycket lägre kunskapsnivå generellt. Mycket behöver kontextualiseras. De här ljudberättelserna som använder från Fredriks bok, personerna där, de behöver sätta sig i ett sammanhang. Alltså, om vi skriver att de inte kunde läsa och att de snodde mat, så är det en helt annan sak än om man ska förklara varför de gjorde det. Och det behövdes liksom göra. Så det tror jag man kan tänka på, att man kan liksom inte bara gå in och berätta, alltså slänga ur såna här historien därför att den är, vi kan för lite om den i grunden. Kanske jämfört med andra, till exempel Förintelsen och så. Källorna, ni var lite grann inne på det. Jag skulle säga att när vi gjorde de här, att man använder liksom rättegångsprotokoll, att den berättelsen vi har oftast är ifrån ett negativt perspektiv. Det spelar ju såklart roll, eller hur? När liksom, vilka människor får plats i historien och varför och hur och på vilka grunder. Så att det fanns mycket sådana där saker som vi tycker att man kan tänka på. Och just det där att berätta en brutal historia utan att reproducera kränkningarna, det var lite grann en tanke som verkligen slog oss. Det är så enkelt att få det att verka, eller visa på hur vidrigt det var, men vad gör det i undervisningssituationen? Så. Lite ord och begrepp som används bara som behövs, och även då sen om hur man kan använda materialet och liksom hur man kan använda det tillsammans eller som del och sådär, har vi samlat här. Och sen finns det naturligtvis fördjupning och kopplingar till skolans styrdokument. Tack. Tack Camilla. Ni som tittar hemma och ni som är här, nästa gång som ni sitter vid er dator och har 5 minuter över, scrolla inte Instagram, scrolla det här istället. För när man kommer ner på djupet på det här så är det faktiskt väldigt, väldigt fint och lärorikt material. Inte bara för lärare och elever i skolan, men framförallt för lärare och elever i skolan. Vi har en jättestor frågeställning kvar som vi har lovat besvara. Och vi har väldigt lite tid på oss att besvara den. Och det är det här som Camilla lyfter med det stora kunskapsunderskottet när det gäller den här delen av vad som faktiskt är svensk historia. Vad beror det på, Amat? Ja, det är en stor fråga. Jag tror att först kan man väl säga att det har hänt mycket, tycker jag, bara de senaste 10 åren eller 15 åren, någonting sånt. Nu tycker jag att det är betydligt mer välkänt det här än vad det var typ när jag var ung och började intressera mig för det transatlantiska slaveriet, och inte minst med Fredriks bok då. Men jag tror att mycket, jag tycker det är så intressant med det här fallet med Gustav den tredje, och att redan där någonstans så började man lite med det här med att dölja det som har skett. Och det kanske på något sätt är väl det ganska mänskligt, alltså även på individnivå, om man har gjort någonting dåligt så kanske inte det är någonting man gärna pratar om så mycket. Men jag kommer ihåg att som ung reflekterade jag ganska mycket över att det var otroligt lite information om det här. Det var inte ens en notis när man fick lära sig i skolan. Jag vet att det kan skilja sig på
på olika skolor och så vidare i olika tider. Men när jag gick i skolan så fick man bara en väldigt kort lektion om att det har förekommit ett transatlantiskt slaveri. Och ingenstans så nämndes det att också Sverige hade en del i det. Inte en stor del, men en del. Och det tycker jag är viktigt att det liksom förs till protokollet på något sätt. Så jag är glad att jag har börjat göra det mer och mer nu. Syftet är väl inte, när jag har skrivit om det här så har väl aldrig syftet varit att försöka påstå att Sverige var lika stor skurk som Portugal eller England, eller liksom att likställa det så. Det är inte det som har varit syftet, utan snarare just att poängtera att faktiskt fanns det en intention om att ge sig in, att bli den här kolonialmakten och att också då syssla med slavhandel. Det tycker jag ändå är viktigt att folk vet om då. Så. Men varför? Jag vet inte. Det är jättesvårt. Fredrik kanske har bättre koll. Vad säger du? Nej, men jag tror att det är jätteenkelt. Det passar inte in i en svensk självbild. Det är liksom, det kan uttryckas så med en sån enkel mening. Sen finns det en massa skäl till det. Och ett av skälen är ju att svenska historiker faktiskt inte har gjort det här grundjobbet. Och det är, men jag skulle tro att även de då är drabbade av samma zeitgeist. Vi har tänkt på det här som en anekdot. Man som går in på de här tidningsarkiven och slår upp Sams Bartlemy, då får man upp sådana här lyxresereportage. Liksom. Men det är precis som du säger, nu har det förändrats ganska mycket de senaste 10-15 åren. Men det har liksom inte, nej, det har inte funnits med. Och det, jag tror att det är så enkelt. Man behöver inte skapa någon konspirationsteori. Utan det passar inte. Men nu gör det ju det lite mer, och det beror ju på massa olika frågor. Ökad, vi har en mycket större del av folk i Sverige nu som kommer från andra ställen. Det finns liksom massa olika samhällsrörelser som gör att det här blir mer intressant. Jag själv var ganska inspirerad av den samiska historien när jag har jobbat med det här. Och det är ju väldigt annorlunda, men det finns även där. Och som ni själva vet, så de senaste 10, 15, 20 åren så har det kommit upp jättemycket ny information, och det samiska har tagit en helt annan plats liksom i det svenska samhället. Vad vill ni se mer av? Mer att, ja, den här typen av böcker, jag tror Fredrik nämner det i sin bok, att det finns ju fortfarande otroligt mycket forskning att fortsätta göra på det här ämnet och på den här kolonin. Så bara att försöka få upp intresset för det är ju någonting som också jag har sysslat med, som är, jag ser väl som mitt främsta syfte. Jag är ju inte själv historiker och presenterar ju ingen ny eller egen forskning, utan det jag har försökt göra är bara att väcka intresset för den här frågan. Så det hoppas jag ju ska fortsätta, för det finns ju, som Fredrik nämnde nyss, vi upptäcker fortfarande nya fartyg. Det finns ju så himla mycket mer att hitta här om man faktiskt intresserar sig för det och gräver i frågan. Fast ibland kan jag känna, jag har hållit på med det här i över 10 år. Det blir lite kokett, det pratas inte om. Men vi gör ju det nu, eller hur? Ni är här. Vi gör ju det nu, så det händer ju nu. Så att man får också liksom vara lite försiktig. Men om du skulle peka ut riktningen för några historiker där ute? Ja, men forska det finns, på det här. Ja, det finns att göra. Jag, som jag sa, jag skulle gärna själv, jag kommer inte göra det, men jag skulle gärna själv veta vad som händer efter de här. Det är inte så många år, det är från 1847 till 1878. Vad är det som händer på den? Det är ändå 40 år. Vad blir det av de här människorna? Vad händer liksom? Det skulle jag vilja veta. Det finns mycket fortfarande. Vi vet fortfarande väldigt lite demografiskt. Vi vet inte riktigt hur många de här svenska förslavade var. Alltså, det finns många olika delfrågor som man kan söka svar på. Men det kräver ju då forskning. Mm. Men sen med det här med självbilden tycker jag, det är ju, Sverige kanske är lite extra sådär att man sällan vill kännas vid de dåliga sakerna vi har gjort i det här landet. Men jag tror att det är ganska så generellt också. Alltså, jag pratade bara häromdagen med en nära vän som kommer från England. Och jag frågade lite, för jag var nyfiken. Vad fick ni lära er om England och liksom Englands roll? Den otroligt stora kolonialmakten. Och han sa nej, nästan ingenting. Det var lite om Gandhi. Och det var, pratade vi om det koloniala, då var det gärna fokus då på det så att säga bra britterna hade gjort. Alltså pratar vi transatlantiska slavhandel, ja, men då var det rätt mycket fokus på det här med att britterna gick i bräschen för avskaffandet och västafrikanska skvadronen som stoppade illegal slavhandel. Det var gärna att man fokuserade på det, men kanske inte lika mycket på, ja, när man var skurken så att säga. Och det såg man, ser man även i Belgien med, nu rör ju inte det slavhandeln, men med kung Leopold och så vidare, att mycket av de här statyerna som smälldes upp där i Belgien, så pratade man ju gärna om
det så att säga civiliserandet av Afrika och att man har dragit tågrälsar och byggt sjukhus eller skolor, men inte så mycket om alla människor som hade, man hade hjälp på kuppen. Så det är ju inte bara unikt för Sverige. Nej, det är ganska, ni har säkert följt vad som händer i Nederländerna med Svarte Peter och allt det där. Det är ganska liknande rörelser i, över hela Europa. Så jag tycker inte att man ska säga att Sverige är så mycket sämre på just det. Det är bara att det tog lite, uppstartsträckan var lite längre. Men ikväll är vi här. Ja, tack Anna Levin och Fredrik Thomasson. Tack så mycket. Tack. Vi har 6 hela minuter kvar av programtiden. Jag kommer att vilja ha 1 minut för att säga tack och hej i slutet. Det betyder att vi har 5 minuter och om ni svarar väldigt snabbt så kan vi hinna med 2 frågor. Här framme i första raden har vi en och sen i tredje raden strax bakom. Tack så mycket. Presentera gärna dig. Ja, absolut. Morgan Finsjö, Stiftelsen Expo. Tack så jättemycket för det här väldigt intressanta samtalet om det här sjuka. Tack till Forum för levande historia för att ni lyfter fram det här. Som gammal forummedarbetare så är jag väldigt stolt att se över arbetet ni gör. Min fråga är, 2 korta frågor, men jag har läst någonstans att när Sverige tar över San Bartolomé-administrationen här och man inför sin egen slavlag, att förhållandena faktiskt blev värre för den svarta befolkningen än tidigare. Stämmer det? Och den andra frågan var om ni kunde prata lite kort om, förklara lite om de här tidiga svenska abolitionisterna. Jag har liksom ingen förkunskap. Vad kom de från för klass? Var det liksom präster eller radikaler? Eller vad var det för sorts folk som hade den opinionen? Vilka bra frågor. Ja, precis. Men svåra. Men det första är ganska lätt. Ja, jag tror inte det blev så mycket värre. Det som hände det var ju att när svenskarna kom hit, det var en väldigt liten befolkning. Det var bara 700 personer och de var ungefär 300 förslavade. Så att, men det var fattigt. Så att det blev ju värre så tillvida att det blev större befolkning och mer slavar. Alltså av rent nästan ekonomiska skäl. Men jag vet inte, jag tror inte de här svenska slavlagarna liknade väldigt mycket de franska slavlagarna. Så jag tror att Sverige var bara, liksom bara fortsatt i princip. När det gäller slaverimotståndarna, det är en lång fråga. Men du nämnde Anders Barman. Det finns Carl Bernhard Wahlström, det finns några till. De var ju, Sparman var läkare, Wahlström var bergsingenjör. De kom båda tidigt till Afrika på 1770-80-talet. Och sen blev ju liksom, de hade faktiskt sett hur det fungerade i Afrika och det var det som lite grann radikaliserade dem. Och sen så jobbade de båda i Storbritannien. Sparman var ju med på Captain Cooks andra världsomsegling och sådär. Så att det finns några sådana, det finns Adam Afzelius. Men det är ju minst medelklass, om man nu ska säga så. Och företrädesvis de som har haft personliga erfarenheter, som var inte så många. Så att det är de tidiga. Men, och du kan slå upp dem, de finns alla på Wikipedia. Så Sparman, Carl Bernhard Wahlström, Adam Afzelius, ja, det finns ett par till, men det är de. Alltså. Ska vi ta nästa fråga eller vill du tillägga något? Nej. Då kör vi vidare. Jag heter Paddy Källström, Mats Eke, värmlänning. Värmlänning. Jag hade en enkel fråga egentligen. Jag tänker på all den dokumentation som finns. Jag funderar på, om det bor 5000 människor, det är ganska mycket folk egentligen. Vad var det för människor? Först tänker jag så här, handelsmän, ja. Och så möjligtvis deras familjer. Men det måste ha varit mer liksom. Vad var det för människor? Hur såg det ut i samhället? Alltså 70% av dem var slavar i princip av de där 5000. Men då... Precis, vad gjorde de då? Jo, men slavarna jobbade i jordbruk, de var tjänstefolk. Det var ganska mycket sjöfart, så en ganska stor den här befolkningen höll på med sjöfart. Gustavia också var inte bara ställen man handlade, man kom också, folk kom dit och reparerade sina båtar. Där. Det fanns flera varv, det var flera hundra människor som jobbade med det. Det fanns förstås, det var en sjöfartsstad, det var gott om krogar, flera hundra grogshops som det kallas för, alltså enkla ställen man dricker, ganska mycket prostitution, nattliv. Tänk till allt det som en handelsstad har, och då också en handelsstad i Karibien, så det går inte att jämföra med en svensk stad, men de hade alla att göra i alla år. Men det, något som vi bara nämnde väldigt kort, det var ju att det här var en plats för frihandel. Svensk, ja. Vi hade väldigt låga tullar. Ja. Och när Frankrike och England och Spanien var i krig med varandra och inte kunde liksom handla på den vanliga
handelsvägarna. Så då kunde man göra det i Gustavia. Ja. Så att mycket handel då. Ja, sjöfartsekonomi. Ja. Ja. Vi hinner en fråga till om vi är under en kort. Ja, där. Jag heter Matilda Wallin. Jag är bibliotekarie. Jobbar mycket med barn och unga. Och jag blev väldigt tagen av Janne Lundströms De ofria. Och när jag nämner Janne Lundström så är det också så att vi som ändå visste att Sverige hade haft en koloni i Ghana, det var vi som när vi var barn hade läst Johan Wilde. Jag har inte läst om dem nu som vuxen så jag vet inte hur okej de är. Men De ofria är ju en bok som tyvärr har hamnat i skymundan men som utspelar sig på Sankt Bartolomeo. Det är en ungdomsbok, jättetjock, fantastisk. Har du läst den? Ja, jag har faktiskt gjort det. Jag har läst den och jag läste den här 1793, Vaxel, natt och dag. Och, ja, jo. Är de okej? Är den okej? Boktips, vi slutar med boktips. Alltså, jag vill inte ge några litterära omdömen på någon av de där böckerna. Jag tycker Natt och dag är väl kanske lite väl ultravåld, kanske, möjligen. Den är den ofria, jag tycker väl den kanske ingen stor roman, men den är i alla fall... Han försöker närma sig det här livet någorlunda, får man väl ändå säga. Vi har också fått en fråga på Facebook och det är vad era, att jag skulle upprepa vad era böcker heter. Så det tänker jag avsluta med att göra och visa dem i kameran. Där. Fredriks bok heter Svarta Sankt Bartolomé, men sköden i en svensk koloni 1785 och 1847. Ammats podd, Instagramkonto och bok om svart historia heter just Svart historia. Enkelt. Bra titel. Väldigt konsekvent och enkelt. Vår programtid är slut. Tack igen Fredrik Thomas och Amat Levin för denna angelägna kväll och er medverkan här hos oss på Forum för levande historia. Tack Camilla Sjöström. Tack ni som varit med här på Stora Nygatan och ni som tittat hemma. I slutet av september då åker Forum för levande historia till bokmässan i Göteborg. Och då kan man lyssna på andra intressanta samtal på plats där. Till exempel i vår monter. Missa inte det om du är på bokmässan. Och glöm nu inte alla att kolla efter supermånen nu när vi släcker ner här från Forum för levande historia. Tack för ikväll. Tack.